Fattar du hur dålig dagen du sätter mig? Du sätter oss i. Titta på mig när jag pratar med dig. Förlåt. Du ska göra som jag säger. Och inte försöka tänka själv. Med den lilla, patetiska kvinnohjärnan. Vi är det så trevligt. Ska du komma här? Och förstöra allt, som vanligt. Det hade inte varit för mig. Det hade ingen velat ha det. Förstår du? Du är så jävla äcklig. Men om du hade försökt lämna mig. Kom nu. Här kan vi inte sitta. Nu går vi hem. Hjälp mig för fan. Hjälp mig då! Ja, jag är ju i 8:e månaden så det är snart dags. Har ni köpt barnvagn? Nej, inte än. Det är väl dags för det snart. Men glöm inte att köpa jul, jag har hört att det inte ingår nu för tiden faktiskt. Kan vi inte köpa vagn snart? Du vet om att det inte finns några pengar. När det kommer in så kommer jag lösa det. Men inte nu. Okej. Åh gud, det är väl lite svårare än så? Det är bara fyllet, man. Du säger så. Vänta! Jag såg hur du tog på min tjej. Gör aldrig det. Åka så fort du fullbänkt. Sök igen! Du tror att du är någon. Du står här i ditt hus. Min villa, min fru, min bil. Du är så jävla översittare. Bengt! Shut up! Lite fel och lite mycket med spriten.
Jag vill att du ska veta att jag... Det är färdigt. Vi häller ut allt. Jag vill inte dricka mer. Jag vill att vi bara släpper det och går vidare från det. Aldrig mer. Och vet du vad? Jag köpte en grej. Barnvagnen? Den kommer nästa vecka. Så nu... Nu är det bara du och jag. Och lillen. Det kommer bli bra. Jag har redan glömt allting från igår. Nu är allting bra igen. Jag vet ju att du inte vill prata om Bengt, men jag undrar så hur ni har det. Har han gjort dig illa fler gånger? Mamma, han har blivit världens bästa make sen Freja föddes. Och du vet, vi hade ju sån tur att han vann de där pengarna så att vi kunde köpa detta huset. Och han har slutat dricka alkohol. Han har blivit en helt ny människa. Är det samma man som sparkade dig från sängen på bröllopsnatten? Du vet, jag är så orolig för dig. Du vet att han har haft det jobbigt och mått dåligt. Nej, alltså... Jag måste nog åka och handla innan Bengt kommer hem. Så det kanske är bäst om du går, mamma. Jag lovar att vi har det bra och att jag mår bra. Ja, vi kör redan tycker jag. Ja! Ja. Sen har han två väser till, men den kan vi inte. Nej, den kan klassisk gott med sill och potatis. Ja. Det är potatis. Man borde ju äta det oftare. Ja, det är ju så gott. Det är ju så gott. Så är det till midsommar i alla fall. Och de missar man två gånger varje gång. Ja, det får det vara. Det blir mest att bli glad av det. Men skål på er, hörni. Ja, ja. Skål på er. Hela sommaren. Ja, det hoppas jag med. Man kan hinna bada lite. Jag är nöjd med potatis. Ja. Ingen mening att åka utomlands eller så. Nej. Det är som utomlands nu. Ja, vi har det bättre än utomlands, jag har hört. Du lovade att du inte skulle dricka mer. Säg aldrig. Men jag får lov. Och inte får lov att göra. Det är midsommar. I en eller två år så jävla mycket begärt. Varje dag lyssnar jag på din skit. Och det är Freja hit. Och det är makat här dit. Och det är problem med disk. Och en annan skit jag måste stå ut med dig. En eller två år på midsommar. Det är väl inte så jävla mycket att be om. Väl klart att du ska få göra som du vill. Tack. Men du lovade. In och fixa jordgubbarna. Tyvärr så måste jag be så hemskt mycket om ursäkt, men det är så att barnvakten har ringt och Freja har fått feber. Oj. Så jag måste åka iväg och titta till henne. Men fortsätt ni att festa så kommer jag tillbaka så fort jag kan. Vad fint av dig. Skynda dig tillbaka. Ja, det är barn. Med barn vet man aldrig. Nej, det vet man inte. Precis så. Ja. Mamma! Mamma! Men kommer du nu? Men... Han har börjat.
börja dricka igen. Får jag sova hos dig? Ja visst, kom in. Hej, jag har precis somnat. SOS 112, vad har hänt? Det gäller. Det brinner. Från vilket telefonnummer ringer du ifall det bryts? 072-171-99. Han är medvetslös. På vilken adress har det inträffat? Gravstigen 1 eller 3. Ni måste skicka ambulans. Brandkår nu. Hjälp är på väg. Herregud, alltså, fru och barn, jag ser inte dem. Du ska veta att Bengt mår så dåligt över vad han har gjort. Han är så rädd att du ska lämna honom. Så jag ska bara låta honom komma hem igen. Efter att han har eldat upp våra möbler, Frejas barnvagn och alla hennes leksaker. Hur ska jag någonsin kunna förlåta honom för det? Vi har ju precis räddat honom från ett självmordsförsök. Och han har hämtat sig fint. Han vill bara hem nu. Vi kan inte hålla kvar honom. Jag rekommenderar några uppföljande samtal. Anna, du ska veta att han skäms så mycket. Han behöver dig. Det var i alla fall tur att inte huset brann ner. För att han drog ut allt och tände eld. Och hennes fina barnvagn. Hur ska jag någonsin kunna förlåta honom för det? Nej, jag förstår. Det är jättesvårt för dig i den här situationen också. Men du, vi kan fortsätta prata på mitt rum istället. Mm. Varsågod, det är den här vägen här. Läser du något med? Hej, Michael heter jag. Hej, jag heter Estelle. Vi är skådespelare och vi har spelat en film här för er. Den här filmen är baserad på verkliga händelser. Förutom det sista då såklart. Det är viktigt att ni vet att varje år så misshandlas över 18 000 kvinnor. Och de allra flesta av någon som de känner. Ingen förtjänar att bli slagen, kränkt på något sätt. Och det kan vara svårt för någon att nå fram till någon som blir utsatt av olika anledningar. Den som blir utsatt kanske väljer att skydda sin förövare. Vilket inte heller är rätt. Ingenting sker över en kväll. Det kan ta lång tid innan det blir så här illa. Men misstänker du något eller händer det här dig så finns det hjälp att få. Du kan alltid nå ut till polisen, kvinnojouren eller socialtjänsten. Både för dig själv och för anhöriga. Det finns hjälp att få. Du är inte ensam.